Jag har ju tillsammans med Thomas Lingefjärd skrivit en bok. Det känner säkert en del av er till. Jag glömde den i morse, men annars hade jag kunnat vifta med. När jag skrev den så hade jag ingen aning om att den skulle bli så tjock. Den handlar om modellering och om algebra. Den fungerar då som en handbok både för modelleringsarbetet i klassrummet och för algebra-inlärningen, så att säga. Jag tänker idag inte hålla mig enbart vid modellering, men det kan ju tänkas att det slänker med lite sådana saker. Det här ska ju handla lite om tekniker genom gymnasiekurserna. Jag förutsätter att ni vet vad algebra är, men inte så jättemycket mer förutsätter. Jag tar någorlunda grundligt och ni kan alltid kolla på screencasten efteråt och repetera. De här teknikerna funkar ju oftast lika bra liksom, oavsett om man är lärare eller elev. Vitsen är ju att få med sig ett verktyg ut från skolan som man kan känna sig trygg i, som kan hjälpa en med alla de olika delar av matematiken som man håller på med. Jag tänkte börja med att inte ta upp den där, det var referens bara. Jag ska ta upp en tom. Jag ska börja kanske med att säga att det ser aningen annorlunda ut, kanske, när jag tar upp algebra än när ni tar upp det. Det är för att man kan göra inställningar. Jag har gjort inställningar för att det ska bli lättare för eleverna att se. Så jag har till exempel ändrat teckenstorleken till 20 punkter. Annars blir det lite smått för eleverna längst bak. En annan förändring som syns är att inmatningsfältet är högst upp. Annars på ett typiskt klassrum så hamnar inmatningsfältet ungefär här och ser exakt 4 elever vad man gör. Den inställningen kan man hitta om man går in på till exempel visa layout. Och det finns många vägar in till den här inställningsrutan då, som har olika flikar här uppe. Just nu kommer jag in på layout-fliken och då kan man visa inmatningsfältet högst eller längst ner. Sen har jag gjort en ändring av bakgrundsfärgen för att det inte ska bli så vitt. Nu kan man klicka på bakgrunden och gå till ritområde. Och han hamnade på layout. För det var där jag var sist med växlar till den fliken. Och där kan man hitta bakgrundsfärg. Då kan man välja lite vad man vill. Den blekaste gula. Det blir ändå ganska starkt. Så det är något om inställningarna och det sätter sig bara en gång. Nästa gång jag öppnar ser det ut som vanligt igen om jag inte väljer att spara inställningar. När jag väl har gjort det, då kan jag ju faktiskt spara den här filen som den är och distribuera den till eleverna. Antingen via algebra-tube eller på något annat sätt så får de samma som lärare. Det är en del som tycker om det. Jag tänkte jag ska nog ta och öppna den där ändå. Där hade jag lagt in lite siffror. Oavsett om det är en fysiklabb eller om man gör en labb i matterummet så är det här en rätt trevlig liten övning. Man skaffar sig mätdata på något sätt. Här har jag tänkt att man på något sätt har mätt lite ljus. Så mätt längden på dem när de minskar. Men det finns ju otaliga situationer som ger upphov till vanliga data då. Då har jag matat in dem i kalkylbladet.
kan jag visa kalkylblad. Och då, ursprungligen ser man ju då bara algebra, fönster och ritområde. Men om man kikar i den här listan så ser man att det finns ju ganska många olika delar av algebra som kan vara värda att utforska. Och vi ska se på en del av dem idag. Markera två kolumner. Högerklicka och välj skapa lista med punkter. Då får man dels punkter skapade från sina mätdata. Då tolkar den första kolumnen som x och andra som y. Och sen så får jag också en lista som innehåller de punkterna. Då säger eleverna ofta, men jag ser ju ingenting. Nej, du måste nog zooma lite grann och ändra. Och jag kan panorera så här genom att klicka och dra med kontrolltangenten nerhållen. När jag då drar i bakgrunden, eller med kontrolltangenten nerhållen, så kan jag dra i axlarna individuellt. Det är det enklaste sättet. Oftast får man då namn på punkterna. Då brukar jag välja att markera och högerklicka och ta bort etiketten där. Men innan jag gör det så tänkte jag faktiskt göra de här andra också. Vi hade ju tre ljus. Då kan jag markera dem. Sen precis som i Windows så kan man ju markera flera kolumner om man håller ner kontroll och klickar vidare. Så. Så högerklicka och välj skapa lista med punkter. Och så gör jag samma för mitt tredje ljus. Nu kan det vara klokt att ta bort alla de där bokstäverna. Egentligen så skulle jag kanske också ha färgat punkterna allt eftersom. Nu får jag göra det lite i efterhand. Det går nog bra. Jag markerar flera saker här. Shift-klick ger allting mellan, precis som i Windows. Så kan vi färga dem blå till exempel. Vi passar på att färga listan blå så att vi håller rätt på vad som är vad. Den syns inte i grafisk, men det är trevligt att ha samma färg i algebrafönstret. Och jag kan färga i mitten där, kan jag färga gröna kanske. Eller någonting. Röda. Då ska vi se. Det där är ju lite rörigt. Nu vill man ju gärna kanske upptäcka att det kanske finns någon linje där. Då finns det ju massor av kommandon då som börjar på regl någonting. De där kan ju grafritande räknare göra också, de flesta av dem där. Här finns det då till exempel linjär regression. Skriver vi lista 1 och så får jag en linje som passande nog var blå. Har man inte gjort något åt det så kommer nog de här linjernas form att vara så här allmän form. Så får man själv välja lika med kx plus m där. Jag har gjort en sån inställning i standardinställningarna för objekt att jag vill ha den på y lika med kx plus m form. Man kan inte dra saker ut därifrån. Då får man en textobjekt direkt i fönstret. Vi kan göra samma sak med lista 2. Då tar jag och tar pil ner bara. Och så ändrar jag lite. Men där vill jag ju ha röd då. Sen hade vi en till som jag vill ha, kanske var grön. Var man går härifrån sen är lite vad man vill ha ut av det.
Troligen så har man ju formulerat någon slags frågeställning. Man kanske är intresserad av vad lutningen på linjen betyder. Eller vad skärningen på y-axeln betyder. Men det saknas ännu lite små såna här finesser tycker jag innan vi kan plocka in det här i en rapport i Word eller något sånt. Om man skulle göra en labbrapport eller något sånt av det. Jag kan tycka att man vill ha namn på axlarna till exempel. Och se till att inget är markerat. När texten är markerad så klickar på bakgrunden så högerklicka och välja ritområde. Och då välja fliken x-axeln och så säger jag att där har vi tiden i timmar. Det finns ett särskilt fält för enhet, men då får man enheten efter varje utskrivet mätvärde på axeln. Så jag tycker det här blir tydligare. Och så på y-axeln så hade vi väl längd centimeter. Då ser det ut så. Jag kan tycka att det kan vara bra med någon liten rubrik på diagrammet, så jag klickar på textverktyget. Så klickar jag ungefär där jag vill ha den texten. Och så skriver vi längden på 3 ljus. Så var det där mindre än ett dussin, och då ska man skriva det med bokstäver. Och om jag vill så kan jag också ge den en avvikande bakgrundsfärg eller storlek eller något sånt. Så jag går in och högerklickar och väljer egenskaperna för texten. Och då kan jag välja att den ska vara lite större. Kanske vill ha en bakgrundsfärg som är vit. Då ser det ut sådär. Men då är vi nöjd med det där. Så normalt kopierar man med Ctrl-C. Men här finns det en massa objekt som skulle kunna tänkas vilja kopieras då. Så att för att kopiera allt som syns i ritområdet trycker man Ctrl-Shift-C. Och sen så går man in i sitt favorit ordbehandlingsprogram och klistrar in på vanligt sätt. Man ändrar storleken på. Så skriver man sin rapport, så lämnar man in. Ja, det är väldigt stora till att börja med. Jag tror ni förstår. Okej. Okay. Det där var en typisk labbrapport. Typiska mätdata som man hanterar. Något som är rätt vanligt i kurs 1. Nu trycker jag Ctrl-N för att få en ny tom fil. Det är ju räta linjens ekvation. Absolut enklaste sättet att börja med algebra är nästan att ta en ny klass i ettan. Så tar man fram det här och så säger man, ni har ju säkert från nian hört att det finns något som heter räta linjer och som på något sätt ser ut så här. Y är lika med kx plus m. Skriv ett mellanslag mellan k och x, för annars så tror ju algebra att det är en variabel som heter x. Man kan också skriva ett tydligt gångertecken, men det blir då en sån här ful asterisk. Så jag brukar ofta skriva mellanslag bara. Och en del har då hört talas om det och andra vet ingenting. Så säger jag att ni ska skapa nya glidare för KM. För I och X är reserverade namn. Det är variablerna. Men K och X är uppenbarligen någonting annat. Parametrar, och då får man de där glidarna. Och då kan man låta eleverna leka med dem. Som standard brukar de hoppa en tiondel i taget så här. Det är mina inställningar som gör att jag ställt in dem på att variera sig en hundradel i taget istället.
Man kan också göra lite latcha saker. Om man högerklickar på den här linjen så väljer man egenskaper. Och så går man till avancerat. Så finns det något som heter dynamisk färg där. Om jag stoppar in någonting som varierar från 0 till 1 så kommer den röda färgen att variera då från inget till max. Och då tänker jag att den där glidaren ändrades från 5 minus 5 till plus 5. Så då tänker jag att det kanske är bra om jag skriver k delat på 5 där. Och så ibland fyller det med lite konstiga värden där. Då kan vi sätta dem till 0 bara. Eller så gör vi så här att vi sätter den till 1 minus k genom 5. Det betyder att när röda värdet är på max, då kommer det blåa värdet vara på minimum och tvärtom. Och det brukar slå runt bara om man kommer till minus 1 eller 2 eller så. Så att jag tror att det där kommer att funka. Vi får se. Så tar vi och ändrar den där och ser att den blir väldigt mycket hetare när den blir brant. Kall när den är inte brant. Och för att göra det där extra tydligt så kan vi högerklicka på talet K där, på glidaren eller i algebrafönstret. Och välja att sätta på animeringen. Sen kan vi sätta på spåret på linjen så att den lämnar spår efter sig. Då får vi en vacker bild av hur det ser ut. Lite kul det. Jag sitter och stirrar på det här i timmar. När man animerar någonting så längst ner till vänster, det syns knappt, men här så finns en liten pausknapp så man kan stoppa animeringen. För att rensa alla dessa spår så kan man trycka Ctrl F. Fresh, kanske, jag vet inte. Så. Sen kommer den fortfarande att lämna spår efter sig. Jag har inte stängt av det. Då måste jag högerklicka på linjen och välja att ta bort det där spåret. Då kommer den att vara som normalt igen. Alla undersökningar man gör med glidare kan man leka med på det där sättet. Man kan koppla på någon dynamisk färg och man kan köra animeringar. Det är rätt trevligt. Ja. Var fick du den där glidaren? Hur fixade du den? Hur jag fick dem? Ja. Vi börjar om. Jag raderar allt. Ctrl A, del. Och så skriver jag y är lika med k, x plus m. Och eftersom k och m inte finns så frågar den, vill du ha glidare? Ja. Så får jag tryck på enter. Ja. Det finns en meny också. Jajamän, om du vill ha en egen alldeles personlig glidare, då klickar du på den här glidarknappen. Klickar där du vill ha den. Och sen säger du vad den ska heta. Min egen glidare. Den ska minsann gå från 0 till 1000. Den ska hoppa 100 varje gång jag trycker på en piltangent. Så. Och det där är då geometriskt sett en punkt på en liten linje. Men det är samtidigt den grafiska representationen av ett tal. Precis som k och m är tal så är min egen glidare namnet på ett tal. Och det finns också ett annat sätt att skapa en glidare, nämligen att börja med att skapa talet. Vi kan skapa talet höjd lika med 5. Det ser ut som en variabel. Men till vänster om alla objekt här i algebrafönstret så finns det en antingen blå pärla eller en tom plats för en blå pärla. Och
Klickar man på den där tomma platsen så visas objektet. Så det här är ett tal som inte visas i det grafiska fönstret, men om jag nu klickar där så visas det. Och då visas det som en glidare. Och då får det standardinställningar när man ställer in det. Men när man klickar här så kan man ju då välja att ställa in det. En möjlighet med det här verktyget är ju att få snabbt heltalsglidare som heter N och går från 1 till 30. De är lite trevliga att ha när man ska leka med algebra. Då kan man ta A plus B upphöjt till N till exempel. Och lite dynamisk algebra. Så glidare är ett eget, lite liksom centralt kapitel kan man säga. Förmågan att visa ett tal i grafisk form. Och när jag drar i dem så använder jag egentligen helst inte musen. Jag markerar dem och så använder jag piltangenterna. Det går mycket lättare, mer precist. Och om jag ändå vill ha något annat slags hopp så kan jag med shift och pil få den att hoppa tiondelar. Eller med kontroll pil så kan jag få den att hoppa 10 gånger så mycket. Med Alt och fil så får jag nog hoppa, det ser ut som till ändpunkterna, men det är 100 gånger större. Så att jag har en väldig precision i hur jag kan hantera det. Om det är så att jag ska, vi tar en ny, så säger vi att okej, vi har lite mätvärden säger vi. Jag har inte matat in dem i kalkylbladet utan jag har bara prickat in dem lite grann så här i. Och jag vet att det här ska gå igenom Origo. Normalt om man gör en linjär regression så kommer ju alltid att bli en M-term, en konstantterm. Men om jag nu inte vill ha det, då kan jag ju faktiskt skapa med en egen linje. Y är lika med K gånger X. Skapa en ny glidare. Ja. Och sen så markera den. Och manuellt lägga in den när man tycker att den ser bra ut. Vill man göra det noggrannare, då kan man ju i kalkylbladet beräkna i koordinaterna för linjen där på samma x-koordinater som för b och c och d. Och beräkna skillnaderna och sen kvadrera och summera så får man felens kvadratsumma. Och då kan man ju faktiskt stirra på felens kvadratsumma och så finjustera den här glidaren tills, det här är också en bra inställning som man ser på decimaler, tills man har ett väldigt exakt värde. Så att har man bara en parameter så kan man ju manuellt justera in den. Och när vi ändå är inne på linjer då, det finns ett problem som är väldigt vanligt. Jag trodde att jag skulle kunna få se den. Där. Jag brukar kalla det för björnproblemet. Det dyker upp på nationella prov i olika förklädnad. Ibland är det sälar, ibland är det taxar, ibland är det... Men ja, ni förstår. Vi vet att så här många var det då och så många är det då. Hur många björnar finns det då? Och när finns det så här många björnar? Och det är väldigt mycket matematik i det här, så jag brukar jobba många veckor med det här problemet bara i olika tappningar. Och då brukar jag låta eleverna göra det både linjärt och exponentiellt och se skillnaden mellan de förhållningssätten. Och dels algebraiskt, och då är den här sista uppgiften när det fanns 800 björnar blir lite svårt, då behöver man logaritmer, men får man testa sig fram i kurs 1 då. Men det blir så mycket lättare att göra det i yoghurt till exempel.
det blir ju faktiskt så här lätt. Att jag har två punkter. Och så ska jag hitta ekvationen för en linje som går mellan dem. Och då klickar jag på linjeverktyget och klickar på punkterna. Och sen så läser jag av värdet på linjens ekvation där. Det var inte särskilt svårt. Naturligtvis ska de lära sig att göra det där med algebra också. Men det är bra att ha ett verktyg som kan göra sådana saker åt dem när de senare ska göra mer komplicerade saker. Exponentialfunktion, ja, då får man faktiskt börja då med icke-linjär regression redan i kurs 1. Man behöver ju inte liksom göra en stor grej av det, det är bara att säga att här finns ett annat kommando som anpassar en exponentialfunktion till dina punkter så bra som är möjligt utan att gå in på tekniken bakom. Och där kan vi se det. Och så kan man jämföra. Hur hittar vi svaren på frågorna då? Ja, när... den första frågan var hur många björnar är det vid ett visst årtal? Ja, då skriver jag x lika med årtalet. Så om årtalet motsvarar x-koordinaten 10 så hittar jag då skärningspunkter där. Och då kan jag läsa ut vad y-koordinaten är och se hur många som finns. Och när fanns det 11 björnar? Ja, då är det y lika med 11. Ja, just det. När är det 11 björnar? Då måste jag ju zooma lite. Det blir lite olika svar. Då hittar man dem där. Det här kan man hålla på och leka med i många veckor. Och träna fram och tillbaka åt olika håll. Men vad blir det i det här fallet? Och till slut så känner de igen dem där fram och tillbaka och kan det. Och då tror jag att de har lärt sig en hel del. Några snabba frågor på det. Jag rensa lite fönster. Det ser väldigt många att bläddra bland annars. Ja. Jag vill spricka ut de faktiska dörrarna. Eller göra ett kalkylblad som är lättast. Smaksak. Om det bara är två punkter. Då skulle jag nästan göra så att jag skapar punkterna. Jag skapar punkterna från inmatningsfältet. Först måste man ju bestämma sig för vad man har för variabler. Så om vi säger att variabeln är sån att x går från år 2000. Då ska jag alltså klicka in vid x-koordinaten 0 ska jag klicka in i koordinaten 500. Då skriver jag parentes 0,500. Då får jag en punkt en bit upp. Så. Och år 2010 var det 800 va? Det betyder att vi har 10,800 som punkt där. Är det få punkter så tycker jag det är bra. Är det många punkter, då lägger man definitivt in det i kalkylbladet på samma sätt som vi såg på labben. Alltså x-koordinater, y-koordinater, markera, högerklicka, skapa lista med punkter. Okej. Okay. Textrutor helt kort.
såg ju en väldigt snabb textruta där. Jag säger att jag vill vara lite extra tydlig här i det här räta linjen. Då kan man skapa dynamiska textrutor. Jag kan skriva att lutningen är, så infoga objektet K. Och då byter den ut det mot 1. Och när jag ändrar på K så ändrar sig textrutan också. Så jag kan ha dynamiska textrutor på det där sättet. Och de kan man ju då... Välja, gå in i egenskaperna och välja stor stil och så vidare. Det där är en ganska kraftfull sak. Att visa hur saker ändras direkt i en text på det sättet. Ett kort exempel på det är här kanske. Här har vi en... förändringsfaktor och ett gammalt värde på 2000 och ett nytt värde som är 2300. Det kan beräknas både med förändringsfaktor eller så kan man räkna ut vad ökningen blir och lägga ihop det. Och så kan man förhoppningsvis se att det är samma. Det finns säkert en hel del att säga rent pedagogiskt om just svårighetsföljden på det. Men här kan jag då leka med värdena och se vad som händer. Och naturligtvis är det kanske roligare om eleven leker med det. Och har lite stödfrågor och kan dra slutsatser. Man kan alltid jobba på lite olika sätt. Man kan visualisera framme eller man kan låta eleverna jobba i grupp. Eller man kan låta eleverna bygga från grunden om man får med lite mer instruktioner. Det tar lite mer tid. Det gör man kanske inte alltid, men det är bra med det för att de ska lära sig verktyget också. Sen kommer vi in lite på kurs 2 då. Och där finns det ju mycket med andra grader kan jag säga. Allting som har med 2 att göra dyker upp i kurs 2. Här kan vi se ett exempel. Den är alltid lite för stor för projektorns fönster. Det jag har gjort här är att jag har tagit en mall som tillåter mig att skriva text direkt i ritområde 2 här. Så här har jag lite text som inte syns till 100%. Generell andra gradare har 3 parametrar. Och här visas nu en sådan och en av parametrarna finns där. Och lek med värdet på A och se vad som inträffar. Det är inte helt självklart vad som inträffar eftersom den ligger lite osymmetriskt där, men man kanske ser att den blir smalare när A-värdet ökar och bredare när den minskar. Man kan se hur koordinaterna ändras också. Vad gjorde du för markering för att ändra? Förlåt? Vad gjorde du för att ändra det hela? Rörde? Vad tryckte du? Det jag gör nu är att jag är här nere på glidaren där. Det finns en liten glidare där. Det var mitt huvud som dolde den. Jag är hemskt ledsen. Sen när man har gått liksom sett, okej, nu tror jag att jag vet vad som händer där. Då klickar man sig vidare i instruktionerna och då dyker någon ny glidare upp här. Någon som inte knappt syns. Så jag tar och markerar den här istället. Så kan man ändra den. Och så kan man klicka vidare på de här instruktionerna. Och det är inte jättelätt att skapa liksom såna egna instruktioner med knappar. Men som tur är så finns det då YogaTube. När man kan spara saker och lägga upp så att alla andra kan komma åt. Så att jag kommer att lägga på
Jordbruksinstitutets webbplats sen en liten länkare om att det här föredraget har varit, och här är en länk till alla geografifiler, och då finns även en tom sån här fil med som man kan leka med. Och så kan man plocka in mer och mer grejer allt eftersom då, och titta på symmetrilinjer och nollställen och lutning precis vid vertex och vertexpunkter och sådana saker. Om man bara gör någonting utan en sån här, så kan det ibland bli så väldigt lätt att det är ganska många saker som dyker upp här. Och då kan det vara så att man vill styra vad som syns eller inte. Då går jag tillbaka till min favorit här igen. Y är lika med kx plus m. Det kan ju vara så att man vill att eleverna ska fokusera på bara k-värdet. Så jag vill inte att m-värdet ska synas. Då kan jag naturligtvis ta bort det där och visa det igen. Men istället för att göra det där, så kanske det ibland blir tydligare om jag skapar en kryssruta. Där det står visa m-värdet. Vad ska den kryssrutan styra? Jo, den ska styra m-värdet. Så. Och då när jag klickar bort, så kan jag välja att styra den. Kan du redigera den här kryssrutan? Jajamän, kryssrutan, alltså glidare sa vi, det var den grafiska representationen av ett tal. En kryssruta, det är den grafiska representationen av ett booleskt värde, ett sanningsvärde, sant eller falskt. Så oavsett om du högerklickar där och väljer egenskaper, eller dubbelklickar eller väljer här, så kommer man in i dess egenskaper. Men där kan man inte göra så mycket. Den är antingen falsk eller sann. Det som man då vill göra, det är kanske att säga jag vill att båda glidarna ska styras av den här. Då kan vi kika hur ser det ut på talet m. Vad har det för egenskaper just nu? Ja, tittar vi på avancerat fliken så hittar vi att det finns ett villkor för att visa det här objektet. Och det är b som är det där logiska värdet. Så om b är sant, så kommer det här, objekt m att visas. Okej, okay, så om jag vill att k också ska styras av det, så skriver jag bara b där. Nu kommer båda att styras av den där. Så man styr inte genom att kontrollera vad rutan gör, utan den är sann eller falsk. Utan man styr hur alla andra objekt reagerar på dessa booleska värden. Ekvationssystem. Kan vi tänka oss 10 chokladkakor och 5 liter mjölk. Det kan kosta 200 kronor kanske. Men om man bara köper 2 chokladkakor och 8 liter mjölk, kanske det kostar 110 kronor. Hur mycket kostar en chokladkaka och en liter mjölk? Ja, till att börja med får vi leta rätt på linjerna genom att zooma. Det verkar som att x-chokladkakorna kostar 15 kronor och mjölken kostar 10 kronor.
Ja. Du snurrar till dina linjer där automatiskt. Det är något du kan ändra också. Fast att de heter två explosiv. Ah, den automatiska förenklingen. Nej. Tyvärr. Det man kan göra för att undvika automatisk förenkling är till att det inte går att förenkla. Skriva 201 kronor. Så nej, tyvärr, den kör ju det automatiskt där. Det där är ju en grafisk lösning. Vi kan också visa CAS. Det är alltså det område i Geogebra där man sysslar med computer algebra, alltså symbolisk algebra. Och då kan vi till exempel skriva, vad hade jag nu då? 10 chokladkakor plus 5 liter mjölk är 200. Där ändrar den inte. Där ser man. Och 2 chokladkakor plus, så har jag 5 liter mjölk. 8 liter mjölk. Och det var 110 kronor. Om jag bara har en ekvation. 3x plus 5 är lika med 6 minus 4,2x, så kan jag lösa den ekvationen genom att markera den raden eller innan jag trycker på enter och så klicka uppe i menyn eller i verktygsfältet där det nu finns andra verktyg, så klickar jag på lös och då säger den att x är 5/36 delar. Om jag ska lösa ett ekvationssystem, då får jag markera båda samtidigt genom att hålla nere kontroll och så klicka på lös och då får jag lösningen sådär. Känns ju fuskigt, eller hur? Ja, men om det å andra sidan är så här lätt för en dator att göra det, varför ska vi då inte använda det för? Så tänk er för när ni ställer frågor. Om datorn skulle klara av att lösa det väldigt lätt, så kanske frågan är dumt formulerad. Jag har en fråga. Ja. Betyder det att elever behöver inte kunna lösa det skriftligt? Eller? Nej, det betyder inte. Jag tycker definitivt att man ska ha konceptet av att lösa det skriftligt. Men för att svara på din fråga lite bättre, ta matte 5. Där finns det något som heter polynomdivision. Det är en ganska omständig procedur där man dividerar ett polynom med ett annat i något som påminner om lång division som inte längre lärs ut. Så att nu måste man först lära eleverna lång division och sen lära dem polynomdivision. Det går på 3 sekunder att göra det i Geogebra. Nu frågar jag dig, hur ofta brukar du räkna ut kvadratroten med ett tal för hand? Bara då man kan utan till, eller man skriver svaret ut ungefär. Ja, men du ställer aldrig upp en algoritm. Mm. Hur många här kan ens algoritmen för att räkna ut en kvadratrot? Det kunde jag få upp. Läs den till. Ja. Kan den förenkla en algebraisk uttryck också? Ja, absolut. Poängen här är alltså att algoritmen kanske är onödig. Men det innebär inte att man inte ska förstå vad en polynomdivision innebär. Vi måste förstå faktorsatsen och så vidare. Så att begreppen måste finnas, men verktygen gör arbetet. Vi förstår vad kvadratrot är. Vi jobbar med begreppet kvadratrot och dess relation till begreppet kvadrat. Men vi låter räknaren göra jobbet. Kan den förenkla uttryck? Man kan göra som Maria gjorde med skuggan av 2 cirklar. Kan du göra så? Generaliseringen är en liten cirkel. Ja, alltså. Kan den förenkla det? Om du säger arean på återstoden av cirkeln, det blir ju alltså typ. Där stängde jag av, eller så sätta på.
Äsch. Jag kommer lägga en halv föreläsning på hemsidan. Minus pi lilla är i kvadrat. Och så ska vi dividera det med hela cirkeln. Det här blir spännande. Ja, nu försvann det där. Men ja, den kan göra samma saker. Den försvann. Så fort jag trycker alt p för att göra pi så tror inspelaren att jag ska pausa. Ja. 3x plus 5x är 8x. Okej. Det finns en del såna här standardsaker man kan göra. Man kan faktorisera uttryck, man kan multiplicera in i parentes, alltså expand, göra substitutioner och så vidare. Så det finns en del saker där, ja. Ja. Senaste versionen är version 5.0. Cast dök nog upp i 4.4 men blev bättre i 5.0. Kanske till och med kom i 4.2. Jag kommer inte riktigt ihåg. Vi kör vidare. Derivator är ju typisk sån där sak som är trevlig att visa. Om vi har någon tredjegradare, x3 plus minus 3x2 minus 3x plus 3, min favorit. Och så vill vi ha en lutning någonstans, då kan man ju, om man vill, sätta en punkt på kurvan. Vi kan konstruera en tangent till kurvan i den punkten. Den kanske vi ritar i någon annan färg, kanske streckat eller något sånt. Och sen kan vi se vad som händer då med lutningen när vi drar i punkten. Vi kan mäta lutningen på linjen och få fram ett värde på lutningen. Vi kan göra klassiska att vi tar två punkter och så drar vi en linje mellan punkterna. Kanske vill ha den lite mer åt det hållet först. Sen så kan jag låta den där punkten glida närmare och närmare och närmare och närmare. Och sen plötsligt så den kommer på exakt samma läge där. Sen så blir den odefinierad plötsligt. Och därför måste vi hålla på och bråka med limes och gränsvärden. Men det där är en rätt enkel och tydlig visualisering av hur derivata fungerar. Jag brukar ibland i kurs 3 låta eleverna göra en liten övning som jag kallar för fiskodlingen. Och den ser då ut så här. Nu får vi trycka ihop saker lite grann. Det här är en sån här ekonomisk historia då, så att vi har i den lilla rutan här, ritområde 2, så har vi fått reda på av vår kära mormor som har döpts att fiskodlingen som vi har fått ärva, den är sån att det är aldrig någon som kommer att köpa mer än 3000 fiskar än som du ger bort dem gratis. Det finns inte fler personer i byn. Så
Så 0 kronor ger 3000 i inte det på svenska utbud, liksom. Så många som man kan tänka sig sälja. Kör vi upp priset till 160 kommer inte en själ att vilja ens komma i närheten av vår lilla affär. För det går för dyrt. Och då kan man naturligtvis tänka sig många olika kurvor däremellan. En rätlinje är väl det enklaste. Här har jag valt någon kubisk funktion bara för att göra det lite roligare. Och då sen så kan man låta eleverna med lite skriftliga instruktioner ta och skriva upp de här fyra funktionerna. Alltså först, vad har jag för utbudsfunktion? Hur är mina intäkter? Definitionen på det är ju helt enkelt priset x gånger antalet som man får vid priset x. Så det är inte jättesvårt att skriva in. Hur mycket är mina kostnader? Ja, det är ungefär på samma sätt. Det är hur mycket fisken kostar per kostnaden per styck för fisk gånger antalet fiskar. Plus mina fasta kostnader. Då har vi lite glidare här ute som definierar den lite uppgiften. Och sen vinsten. Det är helt enkelt intäkter minus utgifter. Det som är lite roligt då, det kommer när man börjar leka med parametrarna. Kommer den optimala priset och vinsten att ändras när mina fasta kostnader plötsligt ökar? Ja och nej. Optimala priset ändras inte. Men vinsten gör förstås det. Vad händer om kostnad per fisk ökar med krona per fisk? Ja, då kommer min vinst att ändras, men optimala priset ändras också något. Och då kan man se att då kan man prata om stabilitet och känslighet för olika parametrar, att priset är mer känsligt för den här styckkostnaden per fisk än vad den är för någon av de andra parametrarna. Och i så fall så är det kanske den som man bör intressera sig mest för. Den här kurvan var ju väldigt dåligt bestämd. Det var ju bara 2 punkter. Vad händer om vi gör en mätning? Vi sätter priset 60 kronor och ser vad vi får. Då får vi en ny punkt. Kan vi lägga en andra grader eller någonting genom dem? Då får vi en ny lösning. Så kan man hålla på och resonera så där kring den här uppgiften. Och jag inbillar mig att de lär sig lite grann om optimering och derivata på köpet. För sen ska de dessutom göra någon av de här varianterna algebraiskt också. Så det är ett litet förslag där. I kurs 3 dyker ju också det här med trigonometri och triangelsolveringar upp. Här har jag helt enkelt gjort så här att jag har konstruerat en tomt. Det brukar ju finnas sådana här uppgifter att du har en konstigt formad tomt och så har du en massa sträckor som du vet. I det här fallet så vet man alla sidlängder runt omkring och en av diagonalerna. Då kan man ju konstruera dem genom att använda sig av massa cirklar här. Om jag visar alla cirklar som jag använder där så ser det ut så där ungefär. Vet jag att det är 2 sidor som har längden 5 och längden 6 där, så får jag rita de 2 cirklarna och så i skärningspunkterna så hittar jag var hörnen ska ligga sen. Men återigen, det där är mer att lära sig programmet, lära sig lite om konstruktioner. Men sen kan man ju göra saker där. Här har jag låtit en av sträckorna vara en variabel. Vad händer då med arean av området? Och sen har jag då skapat en punkt i ritområdet här. Vars... Ska se om jag får upp en bild där. Som har den där definitionen att x-koordinaten är längden på sidan AB och y-koordinaten är
värdet på polygon 1, alltså arean av den. Då får jag en punkt. Och sen kan jag ju då välja att animera den där. Och så har jag satt på spåret där. Och då kan vi se vad som händer. Det finns ju något tydligt maximum där. Och där kan man ju göra undersökningar av liknande karaktär i många situationer. I just den här väldigt oregelbundna figuren så kanske man inte kan dra någon generell slutsats mer än att det finns ett maximum. Vi kommer upp i fyran, så har vi också trigonometri. Där har vi till exempel trigonometriska funktioner. Där har jag gjort en sån här liten övning. Jag har plockat äkta tidvattendata från någon databas på nätet. Just det här är Key West i Florida under maj månad 2013 eller något sånt. Och sen har jag skapat en punkt här som är samma x-koordinat som tidsaxeln där, men y-koordinaten är mätpunkten minus någon funktion som heter total. De där punkterna, de har jag ritat ut här nere. Total är en funktion som jag kommer att låta vara en regressionsfunktion till de där punkterna sen. Ni ser det ju inte jättetydligt liksom. Det är många överlagrade funktioner där. Och här nere får jag residualer eftersom total nu är noll. Det finns ingenting, antingen att det är någonting i den. Så blir residualerna samma som funktionen. Sen har jag gjort en trigonometrisk anpassning här till en trigonometrisk funktion och då får jag ut den här röda saken här nere. Den beror på några parametrar, amplitud, fas, k-värde och dist höjdskillnader och sånt. De sätts ju naturligtvis automatiskt av algoritmerna bakom underhuven så att säga på GeoGebra, men de behöver startvärden. Och det här är startvärdena som jag har. Och om jag ändrar på k-värdet där så ser ni att den röda hoppar lite grann. Den hittar liksom olika funktioner som skulle kunna passa till de här data beroende lite på vad jag har för startvärde. Och då ja, så kan vi ta det där, för där får jag ju ganska hög amplitud. Och då tar jag och ändrar på total här. Då skriver jag, det där är 0,15025 sinus för 0,5151x plus 6,29041. Plus 0,4121. När jag gör det, då får jag upp en funktion där som försöker anpassa sig. Precis lika bra som den röda gjorde nyss. Men då rasslar det till i kalkylbladet och så blir det nya residualer som är mycket mindre. Och de residualerna försöker jag då anpassa till någon ny funktion beroende på någon ny frekvens. Se vad man kan hitta för frekvens då, då som ger en hög amplitud. Ja, det är så spännande. Är det två minuter kvar eller? Nej, alltså jag, det är till och med minus en. Ja, vad bra. Okej. Ja, och då hittar man nästa. Något snyggt sätt. Ja, precis. Då hittar man någon där. Och då kan man mata in den som en ny term där.
då får man successivt bättre och bättre anpassningar. Ja, vi hann bara till kurs 4 och inspelningen sket sig någonstans där. Vi får se om jag gör någonting nytt och lägger ut. Jag ska säga, om jag får en minut till så ska jag bara säga någonting helt kort om yogibra i Sverige och Norge och Danmark. I Sverige är de två senaste åren 80 000 nedladdningar ungefär. I Norge som har färre invånare så är det 540 000. I Danmark är det 780 000. Det har delvis att göra med att de har lite tydligare skrivet i läroplanerna. Då har läroboksförfattarna nappat på det. Provförfattarna till de som gör de avslutande examerna har nappat på det. Så det betyder att man mer eller mindre kräver att man undervisar med yogibra för att annars klarar man inte examen. Det kanske är ett tips. Tack!